Välkommen till Säjpunkt, jag heter Samson. Jag heter Frankie. Offscreen så lyckades vi spränga upp det här hålet genom att kasta en bomb i rättan tid upp på platån. Vad tror du? Karta, kompass, karta. Kompass. Skalle. Golden skall. Oh my god, it's a rare skull. No, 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 no. Oh, we got two of them. Well, that doesn't seem so rare then, does it? Okej, okay, färdigbombad här. Mm. Skulle du föredra att... Nu fick jag sms. Okej, att aldrig få stå still. Eller att vart du än skulle gå, du fick vila, så var du tvungen att rulla på en sån där boll i lava. Vad väljer du? Antingen så får du aldrig vara stilla. Aldrig vara stilla, det låter jobbigt, jag är lat. Eller så måste du, när du ska gå någonstans, så måste du hoppa på din boll och gå genom lava. Jag tycker den här bollen verkar rätt skönt, så jag kör nog på bollen. Jag tror det är ganska jobbigt. Men vadå? Ja, han går ju baklänges. Nej. Han är väldigt söt när han gör det. Jag skulle nog välja bollen. Ja. Aldrig vara stilla och fick sjukt jobbigt. Han har blockerat av sig att jag kommer runt med den här. Ja, men då får jag loppa av här då. Det är ju någonting med det här att det sticker ut grejer på. Ja, men det finns ju bomber på som växer på grejerna som du uppenbarligen ska skjuta sönder. Typ som den där. Den där ska skjuta sönder. Vad fanns det bomber, sa du? Finns inga bomber här. Inte på ytan jag är på. Det finns bomber där. Jag undrar om jag kan använda mig av den här för att ta mig. Alltså det är så snyggt han. Han behöver en bättre byta till en egen theme song för springa med bollen, tycker jag. Kan du gå in med bollen under där? Jag ska kolla det. Du kan ha sönder den där grejen. Här kan jag definitivt åka igen med bollen. Ja. Ja, det är en kista. Det är ju improvement, så att säga. Då kan jag i alla fall göra ena sidan. Här kanske det är en... kompass. Eller karta. Komparta. Men vad fan! En mystisk bomb. Oh, this is even more extremely rare. So you get... much extremely rare. Oh, it's extremely rare. So rare. You're not seeing it. It's not there. Åh, mera Eldinor. Sparkly. Jag måste säga att det här sällan känns väldigt så här formuläriskt. Att först så fick jag... först fick jag ett svärd som man brukar få. Mm. Fan. Men sen är det så här, du vet... Jag kommer till en plats. Jag ska lösa någonting för att ta mig in. Jag skiter där. Jag ska lösa någonting för att ta mig in. Så tar jag mig in och det är en dungeon. Och så löser jag dungeonen. Och då liksom, ja, får jag en stenkarta. Tar med mig stenkakan till byn. Och av det så får jag en ny plats. Där jag ska lösa någon slags miljöpussel. Följt av en dungeon. I dungeon får jag en ny sten. Rinse, repeat. Mm. Det är inte så himla liksom så här, här utforska lite. Nej, men jag tror, eller nu är det jag som spekulerar helt och hållet här, men det känns ju lite som att man bara, men det är ju det här man vill ha när man spelar Zelda. Jag tror att det är någon slags strömlinjeformning. Jag tror jag kan trycka in den här. Ja. Raise the roof. The roof is... Men hur tar jag med bollen till andra sidan då? Ja, det är ju det som är pussla i det här rummet då. Pussel, la mejo, ade och clay. Fina sånger vi sjunger. Mm. Vilken är den dummaste sången vi har sjungit? Det finns ofantligt många genomkorkade sånger vi har sjungit. Så väldigt många av de dumma sångerna har ju handlat om bajs. Mm. Och en hel del senaste tiden så har vi sjungit om potatisar. Har vi?
Ja, eller jag har. Jag har haft potatisar i stjärten, jag har haft potatisar i fittan. Det här har jag missat. Ja, du har bara lyssnat på mina låttexter. Ja, men det är inte, alltså det är ju inte... Det är inte som att jag försöker skriva någon slags bra... Det är inte Shakespeare direkt. Du vet inte du. Kanske Hamlet handlar om potatisar i fittan. Vem vet? Shakespeare, han är död nu. Där är ett hål. En hål? Nej, men du ser att... Jag vill kunna peka. Jag är så här. Ser du där inne? Ja. Där inne kan man nog komma inifrån med en kula. Ja. Så, då ska jag alltså inte jag lösa det nu. Ja, va? Du där, har... upp för den trappan där. Man ska ju försöka få bort den där stenen. Kanske man ska krocka i den. Ja, eller så behöver du bara klättra på kanten. Prova det först. Ta lite mindre tid. Och så att han hoppar och tar tag i kanten och så ska jag så här, shimmy. Nej. There's no shimmy in that shimmy. Come on, Tommy. Prove your worth. Jag tror du pratade om Tommy Håkan som först. No, så bara, just Tommy. Tommy. I forgot about Tommy. That's the coolest name in the whole world. Alltså, inte för mig det som är den. Men om man går på en kula i lava. Mm. Lava är ju inte vatten. Lava fastnar ju också på saker och smälter sten, eftersom det är smält sten. Behöver inte smälta sten. Det beror helt på vad det är för sten. Okej, jag kan inte kasta det sönder det. Vad är det för kant? Det är ju fiende där uppe. Ja, här finns det ju... Finns det sprängsten här? Nej. Om du går över till andra sidan då. Du ser att det är som en platå där. Av galler och metall. Mm. Det är någonting vi ska göra med den från bombplatsen, tror jag. Jag kan inte krocka i den på något. På något skönt vis i alla fall. Nej, på så här otrevliga sätt. Knepigt det här, du. Ja, tar och hoppar av min boll. Det är inget som känns sådär... Ska vi flyga upp och kolla hur det ser ut uppe, kanske? Du menar bara allmänt ta en flygtur runt i rummet och titta? Jag bara kolla hur det ser ut där uppe, liksom. Fan, det är vad som är tiden. Där är han. Där är stenar. Här uppe finns det grejer också. Mm. Jag ska ju ta mig högre upp i rummet. Så mycket är klart i alla fall. Men det är en snubbe som står där nere. Här har jag inte varit. Nu ska jag bara komma ihåg och försöka minnas hur det var. Var det genom här? Nej. Det är på andra sidan, där vi inte kom igenom. Just det, för det grejer i vägen. I am so confused right now. Snygga krokodiler. Det är ju alltså ganska rejäla pelare. Bara vissa är trasiga. Och fallit ner. Här är ju också... Har jag varit här? Nej, där uppe har du inte varit. Kan jag ta mig bort hit? Du testar. Det borde väl kunna, va? Ja. Det är bara nytt att vi helt enkelt glömt bort det utforska. Ja, det är första delen. Okej, det är sjunde delen, men ändå. Siffror, man bryr sig. Matematiker. Varför är du matematiker för? Gillar du matte? Okej. Okay. Ja, jag gillar matte. Ja, jag vet att du gör det. Det är coolt med matte. Det är en snubbe man kan prata med där. Hey! Blast, I must have dropped it earlier.
nice a diamond palette some lad. You showing up how much man we connected somehow. You know, like fat or something. Anyways, do you do me a favor and get my Bombay gun? I was behind that rock looking for treasure when those creeps showed up and panicked and hit the road, but it looks like I dropped it. It's a bag for carrying around bomb flowers. I can't imagine not having one. Oh, hey, I guess I don't have to imagine it, because I lost mine. Anyway, it's back there. Do me a favor and get my bomb bag back, will ya? Snälla, kan inte Fi komma fram och säga, we really should get the bomb bag back. Nya, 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 nya. There's a red guy. It's totally, totally red in color. He's coming towards you. Watch out for the bomb! Sorry. Du har bara haft sån otroligt otur när det kommer till ditt liv och bomber. Vadå otur? De har tagit mycket av dig. Bomben och jag, vi är goda vänner. Ompa, ompa, faller eller? Men minns du inte den? Nej. En gammal reklamfilm. Typ Mattis och jag, vi är goda vänner. Jag tänkte om bomber. Men olika. När sålde vi bomber? Det gör vi ju. Okej, men då ses vi imorgon.